står det så här att till den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min och evangeliets skull, han ska rädda det. Det här skriftstället talar inte om att vi inte ska få leva. Jesus säger ju att han har kommit för att vi ska ha liv och liv överflöd. Då säkert andligt liv, andliga välsignelser, men också välsignelser i alla livets områden, eller hur? Men ordet vi läser det talar om att vi måste radikalt prioritera Jesus och hans ärende. För Jesus säger ju också, sök först Guds rike så ska du få det allt det andra också. Eller hur? Alltså först Jesus, den andliga gemenskapen med honom och att utföra hans vilja, hans gärningar. Göra Jesu gärningar, ge ut evangeliet med mera. Och när vi har gjort detta, när vi gör detta på daglig basis, sedan långt därefter så kommer det andra i livet. Det är nästan som att jag får ibland fråga, men är det bara det här med Jesus? Du tjatar jämt om det här med Jesus. Man orkar inte snart att stå ut med och se och höra det, för det är bara Jesus och evangeliet. Det är en del ofrälsta säger så till mig. Men nej, alltså, då kan jag be om en kikare. Men du, vänta, det är så här. Jag ska söka Guds rike först och göra hans gärningar. Ge ut hans evangelium och kärlek. Sen kommer allt det andra, säger Jesus. Så tittar jag i kikaren efter detta. Ja, men jag ser ju där långt borta i horisonten. Där är det andra. Ja, jag ska göra det andra också. Men först det här, sen det andra. Alltså det ska vara så i våra liv att vi söker först Guds rike, sedan det andra, så vi också ska få. Men vi behöver ha det perspektivet att det viktigaste är Jesus och hans rike, hans vilja, gemenskapen med Jesus. Och sedan, när vi har gjort detta och gör allt detta, sedan kommer allt det andra. Allt det andra tränger oss på i livet. Men det ska inte vara så att det ligger så nära i våra hjärtan att det blockerar Jesus och hans rike och det han vill göra. Utan det ska vara som att vi får kika i en kikare. Ja, men där borta ser vi det andra. Jag ska göra det andra också. Så vill jag tänka i mitt liv. För att det är så som är Guds vilja. För den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min och för evangeliets skull, han ska rädda det. Amen. Halleluja. Och det blir det andra dessutom, precis som man är med att vi åkte på semester, vi hade jätteskönt med badstrand och allting. Men alltså, det hade blivit hemskt tomt och trist och eländigt om vi inte hade gjort det viktigaste, missionerat. Jag kände det redan innan vi åkte att jag nästan lite fram emot semestern innan vi kom på det att vi skulle missionera också. Jag tänkte, vad sitter där och gassar i solen. Ja, vad trevligt, varmt var det och simmar där. Men alltså, vad tom, vad meningslöst, vad trist. Alltså när man möter Jesus, han är livet. Så man behöver göra umgås med Jesus och ägna sig åt hans rike. Då lyfter det allting och allt det andra blir också underbart och trevligt. Ett bra tips. Sen är det också så här att mista sitt liv innebär förresten inte bara möjligheten att fysiskt bli martyr, utan också att lida försakelse och förlust för Guds rikes skull på en mängd olika sätt. Vi vet vad som händer i världen. I Mellanöstern så slaktas ju kristna på ett hemskt sätt. Det här är inget nytt, det har hänt i 2000 år. Kristna har alltid blivit förföljda. Det är de mest förföljda grupperna i FN, det är de kristna. Har varit i 2000 år på en mängd olika platser i hela världen. Så det ingår i paketet. Men Jesus säger, i världen får ni lida, men jag har övervunnit världen. Så att precis som Karina sångerna här handlar om att vi förtröstar på Herren, han kommer och hjälper oss, ger oss liv. Vi förtröstar på honom i alla svårigheter som kommer och möter oss, i alla svårigheter. Jesus griper in och hjälper oss, löser problemen, helar oss, upprättar oss, stödjer oss och styrker oss, som Bibeln också talar om. Halleluja. Men temat just nu som jag fick från Herren, det är att vad innebär det egentligen att vara en Jesu lärjunge? Så det är temat för denna korta lilla predikan. Vad innebär det egentligen att vara en Jesu lärjunge? Hur vi är kallade till att vara just Jesu lärjungar. Vi är inte bara kallade till att tro på Jesus, vi är kallade att vara hans lärjungar, att följa honom. Det står i Matteus 28 och säger att kallelsen till Jesu lärjungaskap är ett huvudliv. Hur var det när Jesus gick omkring och predikade? Jo, Jesus predikade och betjänade människorna under sina 3 år. Och då följde ju stora skaror Jesus. Vi kan läsa överallt att stora skaror följde Jesus. Jesus predikade med auktoritet, står det i Bibeln. Jesus botade mirakulöst sjuka hela tiden. Det är markant när man läser i Nya testamentet hur Jesus bara liksom, allt han gjorde hela tiden. Han predikade, men han botade sjuka. Han botade sjuka.
Alla som kom till honom botade han, står det. Alla blev botade. Det här är Jesus och det är hans vilja. Alla ska bli botade som kommer till honom. Ingen ska inte behöva gå från Jesus utan att bli botad. Guds vilja är att alla ska bli botade. Det är så enormt, så oerhört, så att vi behöver tränga in i denna sanning, tro på den och agera utifrån det. Så Jesus alltså predikar med auktoritet och han botade sjuka ständigt och jämt. Sen så var det en annan sak faktiskt som drog skarorna, de här tusentals människorna till Jesus. Det var så att judarna förväntade sig en Messias som skulle komma. Och i deras föreställningsvärld så var Messias en sådan att han skulle komma in, ridande makt och välde, så skulle han driva ut romarna ut ur Israel och Israel skulle bli ett fritt land. Messias skulle komma och avsätta det här korrumperade religiösa ledarskapet med Kajafas i spetsen. Och Messias skulle se till att den falske kungen Herodes Antipas skulle avsättas och han skulle bli kung istället, som den rättmätiga kungen enligt Guds ord. Det här förväntade sig folket i hundratals år, och de tänkte, äntligen kommer Messias, då ska allt bli bra, romarna blir liksom, Messias kallar ner eld på dem och bara förintar dem, och Israel blir upprättat ett jordiskt rike här och nu. Så skarorna drogs med denna förväntan. Och sen hände underbara saker också som gjorde att Jesus blev väldigt populär under sin första tid. Det var att han vid ett par tillfällen så delade han ut gratis bröd och mat till folket. Han gjorde bröd och fisk var han till tusentals människor vid ett par tillfällen. Och det här gjorde honom jättepopulär. Alltså tänka sig att då tänkte folket, här blir det frukost, lunch, middag gratis, vi behöver inte jobba här. De bara liksom gillade det här med att de fick gratis bröd och fisk. Precis som när Mose till så fick de gratis manna från himlen. Och det står också i Bibeln att de förväntade sig att återigen få det här gratis maten. Men så hände det sig att de religiösa myndigheterna ökade sitt motstånd gentemot Jesus. Och det som följde och trodde på Jesus hotades med uteslutning från synagogan. Det här var något nytt som kom in. Helt plötsligt kommer det en allvarlig förföljelse också mot hans lärjungar. De som följde Jesus hotades med uteslutning från synagogan. Och i den tiden så innebar det att det innebar som att man blev utesluten ur samhället. För det gick inte att fungera och försörja sig om man blev utesluten ur det judiska synagogan. Det var jätteviktigt att vara med där i den tiden. Och helt plötsligt så började allting vända och hans lärjungar som följde och trodde på honom började bli osäkra på sin ställning till Jesus. Och så visade det sig plötsligt att Jesus inte alls var intresserad av upprättandet av ett jordiskt israeliskt rike där och då. Tvärt emot folkets förväntningar. Så när Jesus red in i Jerusalem strax för korsfästelsen så hyllade ju skarorna Jesus som en kung. Ni kommer ihåg, la ut sina mantlar och palmblad och bara hyllade Jesus som konungen som skulle rida in i Jerusalem och kasta ut romarna och upprätta det jordiska riket. Men så blev det inte. Helt plötsligt märker folket att Jesus arresteras. Han misshandlas. Han ställs inför folket. Och jättebesvikna så ser folket uppenbarligen så blir inte det israeliska riket upprättat här och nu. Helt plötsligt börjar hans lärjungar, eller de till och med inte om de var lärjungar, men i varje fall folket står det. Besviket skrika, korsfäst honom, står det. Från att ha hyllat Jesus som en kung så ropar det istället korsfäst honom. Vilken vändning, kära vänner. Och sen så var det också så här att Jesus faktiskt gav ut en del tuffa predikningar. Han bland annat sa att han var livets bröd och att man måste äta hans kött och dricka hans blod för att ha evigt liv. Det var en väldigt, väldigt tuff predikan som vi kan läsa om, som folket reagerade starkt på. Vi kan läsa om detta i Johannes 6 och 51. Johannes 6 och 51 så kan vi läsa om detta. Och när jag biblar så får jag gärna upp det för att jag ska läsa en del från Johannes kapitel 6. Vi målar upp en bild här hur det var under Jesu tid och som hände och skedde så att vi ska förstå det som följer här. Johannes 6 och 51 så står det så här.
Jag är ett bröd, det är Jesus som talar. Jag är ett bröd som ger liv, det är ett bröd som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Och brödet jag ger är mitt kött, för att världen ska leva. Judarna började då tvista med varandra och säga, hur kan han ge oss sitt kött att äta? Jesus svarade, amen, amen säger jag er, om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod, har ni inte liv i er. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv, och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Ty mitt kött är verklig mat och mitt blod är verklig dryck. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig och jag i honom. Här talar Jesus naturligtvis om den andliga betydelsen av hans frälsningsverk på korset och innebörden av det. Men det som följde och trodde på honom, Jesu lärjungar, de kunde inte tåla det. För vi läser så här i vers 66, om vi hoppar till vers 66. Efter detta drog sig många av hans lärjungar tillbaka, så att det inte längre följde honom. Tusentals lärjungar som hade följt honom länge, sett hans under och mirakel. Det är som när Moses dirrade Röda havet, så var ju israeliterna helt begeistrade. Wow, Gud är mäktig och stor. Men lika här så lämnade många honom när det hände saker och ting. När Moses var på berget och inte kom ner, så började de plötsligt tappa intresset. Ja, här faller det inte de tusentals lärjungarna i smaken. Helt plötsligt så står det, efter detta drog sig många av hans lärjungar tillbaka, så att det inte längre följde honom. Så kära vänner, vi märker utifrån Bibeln att i ett sant lärjungaskap så kan vi inte böja oss för världsligt tryck och motstånd och liksom försöka rädda på så vis vårt eget liv. Även om vi skulle så bli uteslutna ur vår tids synagogor eller samhälle. Det går inte. Guds ord säger ju också att den som vill vara vän med världen blir Guds fiende. Det står i Jakobsbrevet. Väldigt tydligt och förklarat. Ett lärjungaskap, ett sant sådant, innebär också att inte ha som folket under Jesu tid egna ambitioner, agendor, förväntningar, det viljor som går utöver Guds vilja. Det är Jesus som är Herre, och vi måste fråga Herren, vad är din vilja för mitt liv? Inte det som jag vill. Ske inte min vilja, utan ske din vilja. Precis som Jesus bad i Getsemane. Ske inte min vilja, utan ske din vilja, Fader. Så ber vi. Jesus, ske inte min vilja, mina önskningar, mina agendor, mina förväntningar, utan ske din vilja. Och sen tar vi Herren in sin vilja i våra hjärtan, naturligtvis. Vi känner en helig Andes ledning till att göra det. Amen. Men det finns alltid en kamp. Min vilja, Herrens vilja. Och vi måste förankra och få in Guds vilja, Jesu vilja för varje dag i våra liv och ledda av Herren. Annars blir de egna ambitionerna, agendorna som tar över för att göra Guds rikes gärningar förvisso. Men de kanske inte är ledda av Herren. Och då blir det inte så mycket välsignelse över det heller. Så kan det se ut många gånger i dagens kyrkor tyvärr. Där ledarskapet måste lyssna in Jesus och göra hans ledning och vilja. Inte de egna agendorna och förväntningarna och viljan. Sen också, sant lärjungaskap är som vi såg att vi måste ta emot Guds ord utan förbehåll. Att acceptera Guds ord som sanningen och tro på Guds ordet. Och då inte bara det som är välbehagligt, mysigt och gott i Bibeln. Det ska vi älska, omhulda, läsa varje dag. Äta av det som är gottigt och gott här. Det behöver vi för att vi som Guds barn ska liksom må bra. Vi måste äta varje dag allt det gottiga. Jag har skrivit ner flera blad, 35 sidor uppe i bibelcitat, meningar. Jag ska skriva, det blir ungefär 40 sidor när jag är färdig i hela Bibeln. Bara de underbara bibelställen som jag äter varje dag och läser för att jag ska mätta mitt inre med Jesus älskar mig. Jag är nu skapelse i Jesus Kristus. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Halleluja. Alltså bara maten med Guds ordet. Men där i har jag också skrivit alla tuffa ställen. Alla obekväma bibelställen. För jag vet att jag kan inte leva bara av välling. Jag måste få fullkorn, fast föda också för att jag ska kunna bestå och fungera som Jesu lärjunge. Så det är viktigt att vi tar till oss allt Guds ord och rådslut och vilja. För Jesus säger att, och Bibeln förklarar att Jesus är ett med Guds ord. Vi kan inte koppla av en arm ur Jesus. Jag vill bara ha den här biten, resten skippar jag. Vi måste ta till oss hela Jesus. För då kan han välsigna också hela oss. Allt vad Jesus säger i sitt ord är till för mig. Och jag måste äta det, varje ord. Så jag rekommenderar enligt Guds vilja
att vi alla läser Guds ord. Varje mening, varje ord, varje bokstav, varje kommatecken. Skippa inte någon del av Jesus. Inte någon del, inte en årtus. Låt oss läsa Guds ord i sin helhet och acceptera det han säger i sitt ord. Då är vi sanna Jesu lärjungar. För låt oss läsa hur Jesu närmaste lärjungar och efterföljare reagerade på Jesus jättetuffa predikan. Men kom ihåg nu, tusentals lämnade Jesus, de vill inte längre följa honom. Hur reagerade de närmast? Det står i vers nummer 67, så står det så här. Johannes 6 och 67. Jesus sa det därför till ett tag: inte vill också ni gå bort från mig. Simon Petrus svarade honom: Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. Och vi tror och förstår att du är Guds helig. Simon Petrus svarade: Herre, till vem skulle vi gå? Du har det eviga livets ord. Och vi tror och förstår att du är Guds helig. Underbart. Halleluja. Detta är sant lärjungaskap, kära vänner. Det hade ingen annan eller inget annat att gå till. De hade lämnat allt och följt Jesus. De var gripna och hade mött det levande ordet Jesus Kristus. Vi behöver möta Jesus varje dag. Vi gripna av hans ord varje dag. Därför så, jag vinner med varje dag. Jag måste läsa ordet, umgås med Jesus varje dag. Så att jag ska kunna följa honom. Helt beroende av ordet och anden, Jesu gemenskap. Från första början på morgonen. Nu var det stressigt i morse här och tänkte, gode Gud, hur ska det gå? Be att vi ska snabbt få in ordet och snabbt få in anden och prata om. Men då, Herren känner till mitt liv, min omständighet. Jag är hans barn, han älskar mig, han ser mig. Okej, nu har du styrt till det, du borde ha gått upp tidigare. Men jag älskar dig, jag vet att det är viktigt att du får del av mitt ord och min ande. Så jag bara kände att jag tog 2 lovsånger, annars brukar det bli många fler, men jag tog 2 lovsånger, sträckte ut händerna. Jesus, det är bråttom, följ mig! Och, det var så ärligt, alltså. Det var härligt och liksom då försökte kulla ifrån mig. Förlåt mig, det var bara, jag bara spelade. Ja visst, jag älskar dig. Så kom strömmarna omedelbart och fyllde mig. Jag fick det som jag skulle ha fått fick det på 5 minuter, jag skulle ha fått på kanske 45 minuter. Men så är det. Halleluja, det är så det funkar. Så hur är det för dig och mig idag, kära vänner, när förföljelsen från världen blir verklig? När det eventuella yttre välsignelserna uteblir och våra egna önskningar inte blir till. När våra liv stöter emot Guds ordet och det blir obekvämt med en lång rad skriftställen, kommer nog kompromissen, kommer ljumheten, kanske bitterheten. Det gör det för många. Faktiskt. Är vi trogna Jesu lärjungar när verkligheten sätter in? Och det gör det varje dag, verkligheten. När man vandrar med Jesus och vill göra hans gärningar i tro och i ande, så kommer motståndaren. Då blir det, liv och lyckan blir det helt enkelt. Och överallt blir det liv och lyckan. Alltså jag märkte på arbetsplatser, vad jag är, så fort man ger ut av evangeliet, så fort man pratar om Jesus, så fort man bara man ber inom sig anden och bara sätter upp anden full, och då är det som att det reagerar överallt. Det är inte alltid det blir jätteroligt. Ibland blir det faktiskt jobbigt, tufft och förföljelse på ett annat vis. Men då kommer lärjungaskapet in i sin trofasta fas. Vi följer Jesus, vi litar på honom. Vi välsignar och älskar våra fiender. Vi förbannar dem inte, vi välsignar dem. Vi älskar dem. Man stöter emot människor i tillvaron och sådär, arbetsplatser och annat, och det bara skär sig på grund av att man är frälst och kristen. Och då välsignar man. Man visar kärlek. Jag köpte en sån här chokladask nyligen och var mandariner. Alltså man ger kärlek vid förföljelse. Och välsignar och förlåter. Det är så Jesus vill ha det. Är vi trogna Jesu lärjungar när verkligheten sätter in, och det gör det varje dag, verkligheten alltså. Vi har ett val varje dag att följa Jesus som hans lärjungar. Och hur var det nu med de här som verkligen följde Jesus efter hans korsfästelse? Jo, vi kan läsa hur 120 av dessa lärjungar väntade i övre salen. Och hade varit tusentals, men nu hade de fått ner 120 stycken. 120 stycken väntade uthålligt i bön i övre salen. Vad var det som hände med dessa
sanna lärjungar tog, gjorde en helig ande. Pingstvälsignelsen kom med väldig kraft. Halleluja. En helig ande kom. Upphöjelsen och löftet kom, anden kom till dem. Och Petrus ställde sig upp och predikade och 3000 blev frälsta. Petrus som tidigare alldeles nyligen hade förnekat Jesus 3 gånger. Men när anden kom, då ställde sig Petrus upp och 3000 blev frälsta. Och helt plötsligt går dessa lärjungar ut och botar sjuka i massor. Han då gör precis samma saker som Jesus gjorde. Vilken skillnad. De höll ut i bön och anden kom. Och väldiga gärningar skedde. Jesu gärningar. Kunde dessa trogna sanna Jesu lärjungar nu liksom slappna av nu när det hade bestått det här provet och så länge varit uthålliga där i Jerusalem. Och anden hade kommit. Kan vi nu liksom äntligen bli lite lagom liksom. Kan vi äntligen slappna av och liksom bli mogna och förståndiga för att kunna fungera i samhället. Bli accepterade av allt och alla. Kan vi nu äntligen få det ta lugnt och kunna jobba och verka och fungera i samhället utan att det kommer jättekonstiga förföljelser och ord och meningar och agerande mot oss. Vi allt möjligt försöker trycka ner. Kan vi bara liksom lägga det åt sidan. Nu har anden kommit, halleluja, nu tar Jesus hand om allting. Kan vi slappna av nu. Vi kan inte få bli som de alla andra. Lite lagom, försiktig, mogen och förståndig. Kan ni verkligen det? Är det dags nu äntligen? Ja, låt oss läsa i Bibeln hur det var för dessa våra kära, sanna, trogna Jesu lärjungar. Vi läser från Apostlagärningarna 4 och 1. Hur var det för dem? Hur var det för dem? Vi läste ganska långt bibelställe, men vi alla älskar Guds ord och det är liv och läkedom. Så låt oss njuta av Guds ord. Det är det sista bibelstället vi läser. Apostlagärningarna 4 och 1. Medan Petrus och Johannes talade till folket kom prästerna, tempelvaktens ledare och saduceerna emot dem. Upprörda över att de undervisade folket och i Jesus predikade uppståndelsen från de döda. De grep dem och höll dem fängslade till nästa dag, eftersom det redan var kväll. Men många av dem som hade hört ordet kom till tro, och antalet män var nu omkring 5000. Halleluja. Nästa dag samlades stora rådets medlemmar i Jerusalem, både äldste och skriftlärare, vidare översteprästen Hannas liksom Kajfas. Johannes och Alexander och alla som var av överpräster i släkt. De förde fram apostlarna och började förhöra dem. Genom vilken kraft eller i vilken namn har ni gjort i detta? Då uppfördes Petrus och den helige ande och svarade dem: Ni folkets rådsherrar och äldste, eftersom vi idag förhörs med anledning av en välgärning mot en sjuk man och tillfrågas hur han har blivit botad, så ska ni alla och hela Israels folk veta att den här mannen står frisk framför er i kraft av Jesu Kristi Nazarens namn. Halleluja. Honom korsfäste ni, men Gud har uppväckt honom från de döda. Jesus är stenen som ni byggnadsarbetare kastade bort, men som blev en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen, inte heller finns det under himlen något annat namn som givits åt människor genom vilket vi blir frälsta. Halleluja. När de såg hur frimodiga Petrus och Johannes var och märkte att det var olärda män ur folket, blev de förvånade. Men så kände de igen det och kom ihåg att de hade varit tillsammans med Jesus. Vet ni, när vi är tillsammans med Jesus så händer det saker. Halleluja. Stora saker. Och fortsätter. Och när de såg mannen som hade blivit botad, står där tillsammans med det svarslösa. Det befaller dem att lämna råsån och övertala med varandra. Det sa: vad ska vi göra med de här människorna? Att ett märkligt tecken har skett genom det står ju klart för alla som bor i hela Jerusalem. Och det kan inte förneka. Men för att allt detta inte ska spridas vidare bland folket, så låt oss spana den för att i fortsättningen tala till någon människa i det namnet. Det kallade in dem och förbjöd dem att överhuvudtaget tala eller undervisa i Jesu namn. Men Petrus och Johannes svarade dem själva, om det är rätt, inför Gud, att lyda er och inte Gud. Vi för vår del kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Detta var reaktionen, kära vänner. Detta var reaktionen. Det var så här lärjungarna gjorde efter pingstvälsignelsen. De slappnade inte av. De blev inte lite lagom. De blev inte försiktiga för att kunna fungera. För de kunde inte tiga om vad de sett och hört. De hade varit med Jesus och var fulla av den heliga ande.
frimodigt, utan rädsla, trotsade myndigheten. Predika evangeliet, till och med de predikar evangeliet rakt till dem. Och till och med tillrättavisar dem genom att säga: Jesus är stenen som ni byggnadsarbetare kastade bort. Det här var helt dödsförrättande. Helt ohörligt. Inför hela den här mäktiga religiösa myndigheten. Bara står där och tillrättavisar dem. Ja. Om vi fortsätter nu att läsa Apostlagärningarna, vi ska inte göra det nu, men om vi skulle fortsätta läsa längre fram i Apostlagärningarna, i denna berättelse, så märker vi att dessa lärjungar arresteras igen då det vittnar om Jesus i templet. De går alltså och vittnar igen och arresteras. Och en ängel kommer att befria dem. Vad gör de då? De fortsätter att vittna. Okej, då kommer de igen, de här myndigheterna, de förs till förhör igen och piskas denna gång. Det är religiösa myndigheter vi helst prövar den, står det. Men kort därefter så vittnar det i templet igen. Och så vidare, och så vidare. Det här, kära vänner, är Jesu lärjungar inte försiktiga, lite lagom. Det är inte mänskligt visa och mogna. Det lyder Gud och inte människor. Det ger ut evangeliet. Det är radikala galningar, frimodigt, kompromisslösa, närmast dödsföraktande går det framåt med evangeliet utan att backa. Ständigt vittnande oavsett motstånd. Det ger ut de glada nyheten om Guds enorma kärleksgärning genom Jesus Kristus. Om Jesu frälsning. Det botar sjuka och gör som Jesus. Oavsett motstånd. Oavsett världsligt tryck. Oavsett religiöst tryck. Det finns inte något religiöst, fariseistiskt, oandligt tryck mot varje form av väckelsekristendom. Mot varje form av andlighet så finns det ett oreligiöst förtryck. Det var egentligen inte världen som dödade Jesus. Det var det religiösa väsendet. En andemakt som är verksam, som var verksam då, som var det värsta hotet mot Jesus, kommer tydligt fram. Och är det värsta hotet idag. Det som hindrar väckelse idag är inte världen, utan det är det religiösa, oandliga väsendet. Den andemakten som finns bakom. Det är den vi ska krossa och gå emot i Jesu namn. Så väckelse kan bryta ut. Amen. Halleluja. Så är det. Vi som har mött Jesus och blivit gripna av det levande Gudsordet och sanningen, låt oss välja Jesus varje dag. Låt oss följa honom som sann lärjungar. Backa inte för motstånd. Ni tar det till dig själv. Kompromissa inte med sanningen med Guds ord. Förvräng inte. Låt inte någon låta dig förvränga Guds ord, Guds sanning. Ta ut hela Guds ord, hela sanningen, hela rådslutet. Så som Jesus gjorde. Så som lärjungarna gjorde. Vi läser i Bibeln vad lärjungarna predikade, vad Jesus predikade. Det är samma som de predikade. Det är samma som Jesus predikade. Det är samma, det som står i ordet. Det ska vi ge ut. Inte kapa av och ta bli. Alltihopa. I Guds andes ledning. Amen. Så, gå ut till människorna, ge ut evangeliet till Guds rike, till folk. Frimodigt. Lägg händerna på de sjuka och de ska bli friska. När jag var i Mallorca nu så såg jag, det var en krympling. Det var många krymplingar. Anette fick profet att vi skulle nå säkert svaga uteliggare och sådana som hade väldigt svårt. Och det gjorde vi också. Så jag såg en sån här krympling som lutade sig mot en käpp eller någonting. Man såg båda benen var förvriden och så här. Men sen var det så att det var fullt med folk runt omkring. Det var så packat med turister. Jag fick baxa mig fram och så gav evangeliet traktatet och sen skulle jag be. Jag kände hur det bara dallrade i hela luften och det var liksom motstånd i luften. Man kände att alla började samlas och det var så en jättekonstig stämning. Så jag la snabbt handen på axeln på den här kvinnan, bar och sen stack jag. Jag vet inte om jag borde ha stannat, men antagligen, jag får bekänna det. Jag borde kanske ha stannat och sett hur det gick, men jag har aldrig varit med om något liknande, sådan tryck, sådan situation på det sättet. Det var så fientligt så att jag var det så här fientligt för Jesus, tänkte jag nästan. Men nästa gång ska jag stanna kvar och lovar. Så vi ska frimodiga och göra det som Gud vill. Och nu vill jag bara avsluta med att vi kan väl be tillsammans. Och vi kan väl göra som Jesus befaller oss i sitt ord. Att vi ska be för sjuka. Jag tror vi alla har någon